På söndagen för 2 veckor sedan så träffade jag eldsjälarna bakom Palla. Den här äppelmusten som grundarna då gjorde tillsammans med, eller gör tillsammans med människor med olika typer av funktionsskillnader. De här människorna skulle ju annars stå utanför arbetsmarknaden och nu får de känna tillhörighet. Och tidigare så besökte vi ju äldreboendet Kungsljuset, vet inte om ni kommer ihåg det, i Borlänge där personalen gav lite extra lyx till sina fina pensionärer. De hade lite manikyr och det var bubbelbad och kanske till och med lite champagne i bubbelbadet. Jag tror att det är viktigt att vi lyfter det goda. I tider när rubrikerna handlar om krig och våld och kärnvapenhot och korruption och en massa elände så är det nästan viktigare än någonsin att komma ihåg att människor är goda och människor gör bra saker för varandra. Varenda dag så sker det små goda vardagsmirakel och idag så ska vi få möta ett sånt mirakel, nämligen Olof Sunesson som är 35 år gammal och bor i Malmö. Olof räddade livet på Ellen som då var 16 år genom att ge henne, som han inte alls kände sen innan kan man ju också tillägga, av sina egna stamceller för att hon skulle kunna bli frisk från leukemi. När läkaren sa att om vi inte gör transplantationen så kommer jag bara bli sjuk igen och igen och igen. Jag kommer liksom inte hålla mig frisk. För det var cellerna det var fel på. Och sen testades vi. Och vi funkar ju inte som donatorer. Och då blir man lite rädd faktiskt. Särskilt när man har hört att alla hittar ingen. Så då kommer ju den där, tänk om de ingen hittar. Det var ju en stor ångest. Och då tänkte man liksom så, nu har jag liksom i alla fall anmält mig, men sen glömmer man ju av det. Man går inte och tänker på det varje dag. Men när väl brevet kom, då blev man så här, spännande. Och idag flaggar alla våra grannar för att Olof kommer. Det känns otroligt stort att få träffa en sån generös människa som gör så här för någon som man inte känner. Jag är jättenervös. Det ska bli jätteroligt att träffa min donator. Jag känner att jag bara kliver på. Hallå! Hej! Hej kompis! Det kändes som att man kramar någon som man redan kände. Och så hade man liksom precis träffats. Mm, det är härligt. Ja. Det är härligt att träffa dig. Det kändes overkligt. Det tyckte jag med. Det blir ju ett speciellt band till dig. På något vis. Alltså det kan jag ju inte förklara, men det känns. Eller inombords på något vis. Den största frågan som andra ställer är, gjorde det ont? Jag har ondare nu i min rygg, för jag var på gymmet. Om man inte hittar en donator, då finns det en utväg. Och det är död, det är ovillkorlig död. Nu är det ju jättebra. Fantastiskt. Tack vare Olof. Han har ju räddat livet på både Ellen och mig. Annars är ju en hel familj liv slut på något sätt. Kan du göra 2 inbakningsplatser? Det är jätteskönt att vara tillbaka som vanligt. Nu har jag börjat gymnasiet så det är jättekul att vara som alla andra för en gångs skull. Jag vill jobba med smink och kläder och hår och sånt. Men sen så vill jag kanske läsa vidare till psykolog eller något sånt. Ja, tack Annika Widerbäck för att vi fick följa med på det här mötet och välkommen och tack också Olof Sunesson. Tack. Du och jag har suttit och försökt hålla oss från att börja gråta båda två. Ja, det är så med den filmen att den berör ju mig också naturligtvis. Mm. Det, fastän att jag var med så är det speciellt att se såklart. För det är mycket fina minnen.
Men det är den där kramen, va? Det är då man bryter ihop. När hon kramar dig och hon släpper liksom inte taget av dig. Då känner jag att det är... Då förstår man hur mycket du betyder för henne. Ja, typ så. Men du, nu tar vi dig tillbaka till hur det började. Mm. Vintern 2016 gjorde du en stamcellsdonation. Ja. Och då visste du inte till vem. Nej, precis. Om vi börjar där, vad var det som gjorde att du bestämde dig för att du ville donera dina stamceller? Alltså jag var ju blodgivare. Mm. Och där fanns det information på blodcentralen om att Tobiasregistret finns. Och jag blev intresserad av vad är det där liksom. Så jag läste på noga på deras hemsida. Då. Och sen insåg man ju att det var väldigt enkelt att bara fylla i en hälsodeklaration, få hem ett TOPS-kit. Och sen så är man med liksom. Mm. Mm. Fanns det någonting som gjorde att du tvekade? Nej. Du tycker att det är lite grann som att ge blod? Det är som att ge blod i princip. Det är lite mer komplext naturligtvis. Men det är samma typ av insats. Liksom. Du delar med dig av någonting som du får nytta av. Mm. Du går inte miste om någonting. Liksom. För hur lång tid tar det innan du får tillbaka dina stamceller? Så att säga? Cirka 2 veckor så är du liksom på ruta 1 igen. Så har kroppen återskapat de stamceller man behöver? Ja. Exakt. Och hur går det till när man ger stamceller? Det vanligaste är ju att man sitter och liksom blir tappad på blod i armen. Åker ut i en maskin, blodet. Och så seponeras stamcellerna. Och så får du tillbaks resten av blodet i andra armen. Mm. Det är det vanligaste. Mm. Jag gjorde den lite mer ovanliga typen av uttag, eller stamcellsskörd, som man säger. Då var jag nedsövd på operation. Mm. Så tar de ut det från korsbenet. Mm. Mm. Benmärg. Och du sa ju i inslaget att det kändes... Alltså, det är värre... Träningsverk gör mer ont. Ja, alltså den vanligaste frågan man får är hur ont gör det? Mm. Det är ingen fara. Det är svårt för mig att tänka på om det gör ont eller inte. Man får fokusera på vad det ger. Mm. Och vad det betyder för den människan som tar emot cellerna. Mm. Vad betyder det för Ellen? Ja, att hon kan leva vidare. Hon får liksom utvecklas och gå i skolan och leva normalt. Och jag menar, det här är ju en livräddande behandling. Liksom. Så, och det är sista utvägen. Så därför är det så viktigt att folk går med och liksom... Mm. Och gör det i större utsträckning, tänker jag. Men är det inte så med blodgivare också? Eller med donation överhuvudtaget? Att de flesta tror jag av oss tänker, men det är klart att jag skulle göra det. Mm. Men sen kommer man liksom aldrig riktigt till skott. Det är viktigt att gå från ord till handling. Mm. Men är det så nu? Funkar det så att du kan ge igen? Jag är inte med i registret längre i och med att jag har donerat. Ah. Man resonerar så att man har gjort sitt när man har gjort en donation. Ja, just det. Ah. Så att säga. Men jag jobbar så mycket som jag kan för att få andra att gå med. Ja, men det är bra. Det gör du väldigt bra. Mm. Men vad kände du när du förstod att man hade hittat någon som behövde just dina stamceller? Ja, jag är glad att... Jag blev glad att jag fick möjligheten att hjälpa till. Mm. Men... Och sen då? När du förstod att ni skulle träffas, hur gick det till? Ja, det var ju bara... Alltså, att få hjälpa till, det är en väldigt positiv känsla att få hjälpa till. Och sen när man får reda på att det har gått bra, då var det ju liksom helt överlycklig. Liksom. Uh-huh. Då blir man ju väldigt glad. Och sen när man skulle få träffas, liksom, det är en så stor bonus. Uh-huh. Så det går inte att beskriva. Liksom. Vad minns du från när du kommer hem till familjen och får träffa inte bara henne utan också hennes föräldrar? Ja, nej, det var ju spännande och jag var liksom, man blir väldigt berörd av allt. Men jag kände mig liksom hemma hos dem direkt. Mm. Det var inte så... Alltså, jag hade ju väntat på det här länge. Liksom. Mm. Så att komma hem till dem, det kändes som att jag har fått en andra familj. Liksom. Mm. Det var en fantastisk helg att träffa alla. Dels familjen, alla. Och sen även vänner och släktingar till dem. Och så där. Det var en helt fantastisk helg faktiskt. Som förälder, så när jag tittar på inslaget och jag ser Ellens föräldrar så blir jag otroligt berörd av det. För att i deras liv så måste ju du vara något av det käraste de har. Liksom. Alltså, jag har själv inte barn. Jag har svårt att relatera, men jag förstår ju. Mm. Vi har pratat mycket med varandra, såklart. Mm. Och så jag förstår ju att det här är ju livet för dem. Mm.
Jag är otroligt glad över att jag fick ta del av den här historien. Att vi fick vara med när ni träffades och att du kommer hit och berättar. För jag tror nog att du kan vara till stor inspiration för många människor. Vilket register var det du var med i? Tobiasregistret. Exakt. Tobiasregistret kan man gå in på nätet och kolla om man är intresserad av att veta mer om just stamceller och hur man kan donera sina stamceller. Och vill ni veta mer om organdonation så kan ni gå in både på till exempel Socialstyrelsen och man kan också gå in på MOD och anmäla sig som donator. Men all information finns på nätet om man vill veta mer. Stort Absolut. Tack, Olof. Tack.